Hej allesammans och välkommen till en ny serie där jag ska rensa ut mitt smink igen. Bakom mig så ser ni mina sminkskåp och om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag har enorma mängder smink. Och i skåpen bakom mig nu så har ni färdigrensade skåp och jag har valt att rensa ut mer, och då menar jag mycket mer än hälften utav min sminkkollektion. Mycket är, används inte längre, gammalt, använt, bleh. Och jag bara känner att det har varit så överväldigande. Det här är ju ytterligare en kategori som liksom har exploderat. Som jag fattar liksom inte hur det här hände. Det här är rouge och krämprodukter. Det är lite mer krämprodukter här i än bara rouge. Och det här är ju helt vansinnigt. Krämerna blir svårast. Så därför så kikar vi på pudergrejerna först. Och det här borde inte vara något svårt att rensa ut. För att jag gillar ingenting här i. Eller jo, det gör jag ju såklart. Men det borde inte vara så svårt i alla fall. Det här är Peach Dew Glittery Powder ifrån Pixi. Som ni ser har jag typ inte använt den här. Jag gillar den, men jag vet inte om jag kommer använda den. I och för sig så har jag rensat ut otroligt mycket Pixi tidigare. Så jag behåller den. Sen har jag alla Kajas rouge. Jag vet inte om jag behöver ha alla kvar. Är det tre bara? Det känns som att det borde vara fler när jag menar det. Fyra. Oj, nej men gud, kolla. Nej men. Ja, då rensar vi ut den här i alla fall då. Den är ju trasig. Jag tror liksom inte att jag behöver ha alla de här. Kajaråsen. Man kanske behåller ett varmt och ett kallt då. Den här har jag verkligen tyckt om. Det är Wild Strawberry. Jag behåller Wild Strawberry och Raspberry Passion. Jag orkar inte. Jag behåller nog den där Pixi blushen, ja. De här ifrån Powerpuff Pinglerna kommer jag antagligen aldrig använda. Nu ska vi se här, jag ska lägga de här. De här kommer jag antagligen aldrig använda. Så jag skiter i dem. Ja. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här när det är så mycket. Jag vet liksom inte riktigt vad jag tycker eller vill själv liksom. Men jag börjar väl någonstans. Ingenting speciellt. Den här har jag gillat tidigare, men jag gör inte det längre. Samma sak här som tidigare. Det här är liksom, den här är jättefin, men det är ingenting speciellt. Palinas är gulliga, men inte så jättebra om jag ska vara ärlig. Gloss Gods säljs inte längre, tror jag. Den här är från Rimmel, tycker jag om. Men ja, om jag börjar med de här som är öppnat då. Lyko kan försvinna, för att jag, nej, det är ingenting speciellt. Samma sak med Nyx. Sensai är jättelyxigt allting, men jag kan inte bara behålla saker för att de är lyxiga. Nej, nej, nej. Nej, jag tar bort allting. Den här är jättefin ifrån Milani. Men jag hatar, varför måste de vara så jävla bulkiga? Det här är Rosa Romantica. Jättefin. Men varför måste du vara så bulkig? Kanske. Älskar den här från Benefit. Det är California. Superfin, och den är ministorlek. Så den får vara kvar. Blush och Glow är från Natats. Natasha Denona alltså. Jättefin. Får vara kvar. Sen har vi Melba ifrån MAC som är en av mina absoluta favoritrouge. Och jag har även Copper Tone. Älskar dessa. They are going nowhere. Det är mina två bästa matta rouge alltså, genom tiderna. Charlotte Tilbury har jag ett väldigt mörkt rouge ifrån. Det är Cheek to Cheek Pillow Talk. Jättefint. Jag har inte så jättemånga mörka rouge, så jag behåller nog det. Buxums är jättefina, men jag använder inte dem. Max Factors Puff Blush i Allure Rose, tror jag den heter. Alluring Rose. Jättefin, men alltså jag använder inte den här heller. Det här är en jättefin bakad formula som blir väldigt bronsig på huden. Jag får inte beskriva de här rosen för mycket för er. För att oddsen att jag övertalar mig själv är pretty stor, ska jag säga. Jättefin. But no. Jättefin även den här. Den här är, jag sparade highlighten tidigare. I den här kollektionen från i somras. And
Jag älskar highlighter, men den här är lite för mörk för mig. Luminous Flash ifrån Hourglass, jättefin. Jag rensade också ut lite paletter innan, så I will keep that. Jag har en till Hourglass här som jag dock inte tycker om lika mycket. Det här är Radiant Magenta, den är lite för skrikig för mig. Så den håller jag nog faktiskt inte. Hur mycket jag älskar Hourglass så kommer jag liksom inte använda den. Samma sak gäller här, jag har pratat om det tidigare. Det här är jättebilliga rouge ifrån Beauty Bee. Jag har gillat dem, jag har använt dem en hel del. Men jag, nej men alltså jag kommer inte använda dem. Fuck it, jag gör bara inte det. Jag kan säga rakt upp och ner här att jag har sparat en del ifrån Makeup Store. Som jag har älskat genom åren. Det här är deras senaste. Men jag tror inte att jag behåller något. Jag skulle vilja säga att jag skulle behålla Peach och Caramel. Som, det är Caramel och det är Peach. Säger jag rätt nu? Ja, Caramel och Peach. Men jag använder dem inte. Det här är jättefina rouge. De är otroligt likvärdiga. Till exempel Melba är väldigt, väldigt lik det. Men nej. Alltså jag har gjort mitt med Makeup Store. Och hur mycket jag än tycker om en del produkter så är de här liksom bara bra. De är inte längre ledande som de en gång var liksom. En jättestor NARS Orgasm. Och en liten orgasm ska vi väl ha kvar. Jag har en kontorpalett faktiskt ifrån Tarte. Och I don't see myself using this. Alltså jag ser inte mig själv. Bara wow, låt mig ta fram min mini kontorpalett ifrån Tarte. Den är helt enkelt inte fin nog för det. Och det är synd. Men det är okej för mig. Nej. Nej, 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 nej. Och egentligen ja. För att den här har jag fått ut av Fredrik. På en resa vi var för länge sedan. Men nej. Den här är också jättefin. Jag älskar Clarins blush. Den här är från Sanso är alldeles för blek för mig. Så nej. Nej. Jag ska inte... Kommer jag inte använda dem så kommer jag inte använda dem. Och det har liksom inte ändrats under den här tidens gång. Så nej. Den här säger jag också nej till nu. För nu har den legat där och hånat mig en stund. No. I don't want to. Vi har en hög kvar. Här. Och det kommer bli typ nej allihopa. Jag har två stycken Sisley. Som är så här. Jag har typ knappt använt dem ska jag berätta för er. Ja, det är till och med. Jag trodde att det var två rouge. Men det är till och med en highlighter och ett rouge. Men vet ni vad? Det spelar liksom ingen roll. Jag är inte en märkessnobb. Någonstans. Jag använder billigt smink, dyrt smink, allt mitt emellan. Och tycker att det är jättekul. Men. Det här, jag kan inte behålla saker bara för att de är dyra. Och Sisley är. Oh, they are expensive alltså. Det här är deras Phyto Blush i Golden Rose. Och. Radiant Blush i Shimmer. Nej, ni får åka. Jag har ett, den här trodde jag att jag skulle använda jättemycket. Har inte använt den enda gång efter att jag testade den tror jag. Det var Morphe. Och sen har jag ett Blush Up Kit från Koki. Är du ens använd? Ja, en gång kanske. Kommer inte använda. Det här var, har jag pratat om när jag rensade highlighter. Så om ni inte har sett den så kommer den ju säkert att komma. Det är så här storleken som jag önskar att highlighterna var. Hade de kommit i den här storleken. Eller mindre, så hade jag varit one lucky cookie. Men den är liksom inte det. De är, och den här rouget passar inte mig, den är inte smickrande alls. Det är ett tremble. Jag föredrar en varmare rouge även när jag har kallare på ögonen. Beauty Act har jag sparat blush paletten. Så vill jag använda det så använder jag blush paletten. Anastasias trior, de här är stenålders gamla vid det här laget. They are too old. I cannot use them anymore. Synd, de här har varit jättefina. Jag älskar de här men de är för gamla. Älskar den här från Barry M. Den får nog dock vara kvar. Den är väldigt varm. Det är The Blusher Palette från Barry M. Och den är jättefin. Den får vara kvar. Och så har jag en till i La Masca. Och det här är deras hybrid mellan highlighter och blush. Och highlighten är jättefin för den heter... Oh my god tror jag, för den här heter Oh my god burst. Jag tror att färgerna är Oh my god highlighten och Oh my god burst. Nej nej nej, och burst är high eller rouget. Men den här är alldeles för kall för mig. Så I will not. Jag stoppar alla som jag inte vill ha i den här.
Jag måste medge att det gör lite ont att göra mig av med Caramel och Peach. För att alltså, jag tror inte att ni förstår hur många sån här jag har gått igenom genom åren. Och för er som inte vet det, så har jag ju varit butikschef på Makeup Store. Och använt exklusivt Makeup Store väldigt länge. Och ja, det är väldigt ont i min själ. Men alltså jag använder dem liksom inte, och jag måste inse det, att jag kan inte ha smink hemma bara för att hårda dem. Bättre att ha smink hemma som jag kommer använda, och jag kommer inte använda dem här. Så här mycket utrensat vid första, och bara det här sparat, och det är allt. It's pretty amazing, om jag får säga så myself. Men jag har det här jävla monstret kvar som gör mig ledsen. Jag har bronsen, glowish bronsen har hamnat i den här. Den här ska jag absolut ha kvar, men jag lägger i min bronserlåda, så får den vara i bronzer i klatten istället. Den nya rouget från julkollektionen, den ser lite nasty ut nu för jag använde den igår, men otroligt vacker. Will keep. Det här är så jävla svårt. För det första så har jag alla av Isadoras. Är det 5? Det känns som att det borde vara fler. Jag behöver inte ha alla. Det här är, min favorit är soft pink, den har jag använt en hel del. Sen undrar jag om inte apricot nude skulle bli mest använd. Ni kanske vill se allihopa. För att de här är jättefina, och de går att göra både mer sheer och mer skrikiga, eller vad man ska säga, mer sheer och mer skrikiga. Men de här är lite för poppiga för min ljusa hud. Jag tror att de här kommer jag använda mest, så de här sparar jag. Och de här tre, trots att de är jättefina, älskar hela konceptet, så får de ryka. Jag har 2 stycken blush ifrån Tarte, deras crème rouge. Jättefina. Jag vill behålla båda. Jag vet inte om det är realistiskt, men jag lägger dem i båda i sparahögen, så får vi se. Kylie rouget alltså. Nej. I will never use you. Jag vet inte vem som godkände det här. Jag vet inte hur Kylie Cosmetics blev så stort. För att det här, this is not it. I don't understand. Överhuvudtaget. Sorry. Jag har alla de här. Och de här ska allihopa få stanna. Cause they are my favorites. Nu ska vi se här. Jag har en stor perk. Har jag också en liten perk. Quirk, swerve, dash, work. Flip. Det är den här, det här är det storleken som Milks produkter har varit i, och det här är den nya standarden. Och jag tror att jag gör mig av med den här, för att snart går inte de här att köpa om de inte redan är liksom borta. Och då finns det ingen anledning för mig att ha det. Men jag behåller alla de här små, för att de är skitbra och supersöta. Jag har också alla de här. Det känns som att det ska vara en till, eller? Nej, det är kanske bara 4. Bara och bara. Jag kommer titta på rouge-sidorna. Kanske behålla 2. Det här är Flirt och Crystal Balm. Där är highlighter-sidan då, och Flirt. Den har jag använt en hel del. Den här får stanna. Jag gillar de här jättemycket, men jag kan inte ha kvar allihopa. Flirt då. Sen tror jag att jag skippar alla andra. Jag gillar de här jättemycket, men den här kommer liksom räcka till att jag kommer använda dem. Har jag så här många, så kommer jag liksom bli skräckslagen varje gång jag rör dem. Samma sak här, Pixies blush. De här är jättetrevliga, men de är enorma. Och jag behöver inte alla 3. Jag kan säga att den här tror jag att jag knappt har använt. Jag har använt alla, men jag har inte använt dem mycket. Den här är liksom lite för röd för mig. Och röd! Jag bor i Göteborg. Den är jättefin, men den är lite för röd, så den kan åka. Men de här är fina båda 2. Får jag plats med båda, så får båda stanna. Annars kommer jag bara slumpa i slutändan. Men de är så himla barmiga och härliga. Också jättefina på läppar och så. Så är det. Båda rougen som är nya ifrån Glowish. De här är jättefina. De här kommer få stanna. Precis som jag pratade om bronzern. De här är verkligen så fina, I love them. Och de är väldigt, väldigt nya, det är inte alls länge sedan jag köpte de här. Så, I'll keep them. Rare beauty, snälla. Kan vi prata lite rare beauty? Jag vet inte, har jag fler rare beauty grejer eller?
Nej. Behöver jag ha alla de här? För det första så har jag smashat den. Den där är för mörk för mig. Den får gå. För som ni ser, alltså den här är liksom samma typ av blodröda. Nope. Och sen tror jag att jag tycker att den här är lite för orange för mig. Man behöver så lite, men oj då. Det där är 6 månaders användning typ. Men den här är liksom lite för bräckröd för mig. Hur ska jag göra nu då med det här kladdet, Margareta? Det tänkte du inte på, va? Din idiot. Jag får pausa strax. Så jag behåller de här två då. För jag gillar verkligen Rare Beautys grejer. Men jag behöver inte så många färger. Och sen har jag kladdat med den här då. Så det går bra nu. Jag får ta en paus och tvätta av mig då. Jag vill bara säga att det är lite för mycket blush i min sparhög just nu. Det är väldigt stressande. Jag har 2 stycken Glow Play Blush ifrån MAC. Jag använder nästan aldrig Groovy, men jag älskar So Natural. Så den får vara kvar. Groovy ger vi bort. De här nya ifrån Milk är skithärliga. Men den här mörkaste lila kommer jag inte använda. Den här fick jag nyligen när jag var i Stockholm, så den är ny och den här gillade jag. Så de behåller jag också ifrån Milk. Jag föredrar dock de här, ska jag säga, krämgrejerna framför de här flytande. Men de är båda jättehärliga. Verkligen. Blushsticket ifrån Anastasia Beverly Hills är, oj vad jag har mosat det i locket hörni. Det här är ett jättefint rouge. Jag köpte den här i färgen latte. Och den här har jag använt så mycket. Kommer absolut fortsätta använda. Sen har jag alla såna här saker. Okej, för det första så har jag 3 stycken av de här. Och jag gillar dem inte ens. Luminous Cheek Serum. Jag gillade dem först och sen ångrade jag mig. Jag behåller ingen utav dem. Det är alltså från NYX. Och jag är inte kompis med de här. Jag har i 3 färger som sagt. Och jag blev aldrig kompis med de här. Så they can go. Jag har de här från Makeup Mecca, de är trevliga. Den här från Milani är pissgammal nu, jag slänger den. Sen har jag, nu ska vi se här, jag ska lägga ihop dem. Ja, Dollface, den slänger jag också, jag använder inte den. Nu ska vi se. De här är från Glossier, är ju mina ultimata favoritkrämrouge typ. Jag vill ha alla kvar. Jag vet att det är väldigt excessivt, men jag älskar dem. Jag tycker de är värd varenda krona när det kommer till... när det kommer till kräm rouge, så tycker jag att de här är värd varenda spänn. De här är jättefina, men jag behöver absolut inte alla 3. Jag tror att jag tar bara bort 2. Jag behåller Coral. Och de här är också jättefina. Det här har jag också pratat om i min foundation och primer utrensning. Att jag tycker att de här från hela den här serien, Fresh Face ifrån Barry M, är otroligt vältänkt, väldigt härliga, de är lätta att jobba med, finns i massor av färger. Ja, jag gillar verkligen det, så jag vill gärna behålla alla de här. Jag förstår att det inte är realistiskt, men det här är någonting som jag verkligen, verkligen, verkligen använder. Om jag måste ta bort några så kan jag ta bort några av de allra mörkaste. Men om jag slipper ta bort några så blir jag jätteglad. Så jag lägger de här bak och hoppas på det bästa. Ja du, lille vän. De här ifrån Make the Make använder jag aldrig, de kan gå. Det här ifrån Westman Atelier gillar jag, men inte mer än så. Men det är ett kräm så jag kan inte direkt ge bort det till folk. Och det var så jävla dyrt så jag vill gärna ge den en chans till. De här från Nude Stix har jag lite olika varianter på. Jag undrar vad de andra är, jag har minst 2 till, men det här är i alla fall Beach Babe. Älskar. Men den här köpte jag på, oj det är borsten. Den här köpte jag på Brow Felicias rekommendation när vi var i Stockholm någon gång. Och den är verkligen så himla fin. Jag ska se ifall ni kan se, jag ska bara snurra ihop den här. Den vill jag absolut ha kvar, jag skulle kunna tänka mig att köpa flera. Men som ni ser är jag inte behov av ett. Så, Clarence, jag använder inte den. Armani, den här är så fin. Flytande rouge, så fint. Vilken färg är det på den här? Jag har 2 stycken sådana här från Hourglass. Är de likadana? Nej, Sacred och Wonder har jag. Och jag vill behålla båda för att jag älskar båda. Det är en varm och en kallare. So I will keep them because I love Hourglass. Från Cash Beauty så var jag inte imponerad av blushet, så den kommer jag inte ha kvar. Morphe's Cream Blush var faktiskt jättetrevligt. Sen har jag tror att jag har alla
Jag tror att jag har en färg till av de här. Natasha Denona Puff Paints. Om jag ska vara ärlig så har jag typ inte testat dem här så mycket. Det var väl för att jag inte var så jätteimponerad. Och sen har det liksom inte blivit av att jag har fortsatt att använda dem. Men jag kanske ska ge dem en chans till. För de är otroligt, otroligt fina. Och de är otroligt, otroligt lätta på huden. Jag ska se här om ni ser någonting överhuvudtaget. Men de är otroligt lätta och fina på huden. Och bländar ut till typ en seamless bara. Så jag tror faktiskt att jag ska ge dem en chans till om det får plats. Jag ska se hur det känns när jag har lagt i allting. Clarins, alltså jag kommer inte använda dem. Samma sak här, kommer inte använda. Ifrån Max Factor, det är som en gel typ. Nej. Den här börjar bli gammal, det här är tonic ifrån Illa Maska. Jag älskade den här jättelänge. Men den är gammal alltså. Samma sak med Fenty sticken. De här är jättebra, jag har i tre färger. Det är Amber, Linen och Yacht Life. Och de är jättefina. Men de är så gamla, de här köpte jag. Jag kommer inte ens ihåg, jag minns inte ens. Så nej, bye. She Glam, inte intresserad. Den här ifrån Milani är ju helt mosad som ni ser. Så den får ju också skaffa en plats någon annanstans. Rouge ifrån Lancome. Tror ni, om ni ser att jag, den här färgen är min, att jag kommer använda den här? Om ni ser vad jag har sparat tidigare. Nej. Hur mycket jag än älskar andra Lancome-produkter så är den här inte en av dem. NAKDs Blush Stick. Jättefint, men jag ser inte mig själv använda den här. Faktiskt. De här gillar jag. Jag har redan rensat ut en för att jag visste att jag hade den här. Och den här har jag använt mest. Det är som ett multitude stick. Berry M. Och sen har jag en jättefin rouge ifrån Makeup Mecca. Som också... Nej, fan, jag kan inte behålla fler. Den får åka. Vi ska se här om jag får plats med alla de här. I den där så får de stanna. Or else, they can leave. Jag tycker faktiskt att det här är mer än godkänt, hörni. Det här är riktigt bra. Så här mycket har jag liksom rensat ut versus så här mycket har jag kvar. Det får jag kalla en jävla vinst. För det här är så mycket bättre. Jag ser alla, allting. Och det finns faktiskt ganska mycket rum i den här att växa. Plus att om det är så att jag behöver rensa ut några paint, cloud paints ifrån Glossier, så kan jag absolut göra det. Jag är jättenöjd över det här. Och jag kommer nog att ge bort kanske min Westman Atelier och så. Så det finns definitivt utrymme för att växa där. Och det gör mig jätteglad. Wow! Alltså jag äger! Woo! Nu är jag också på en av mina svåraste kategorier. Och det är bronzers. Jag älskar att testa bronzers. Men det här är ju vansinnigt. Här brukar jag annars vara ganska duktig på att rensa ut. Men nu har det fan gått för långt. Jag skjuter undan en av de här. Och sen börjar vi bara i någon ände helt enkelt. Och alltså wow. Här är det så mycket som ska bort. Alltså det här är inte ens svårt. För det första kan jag säga att jag har två såna här. Oj då. Ska bara hitta. Okej, jag har två såna här från Soul Buddy. Och det är Fair som jag ska ha kvar. Det kan vara så att jag har gett bort Light redan. Om jag har det så har jag det. Men den ska jag ha kvar, den är jättetrevlig krämbronzer. Jag har pratat om det tidigare i mina utrensningar, att jag känner mig ganska färdig med Makeup Store. Samma sak med att jag känner mig ganska färdig med Body Shop. Och Reasons är inte så konstig, alltså... nej. Jag vet inte vad jag ska svara på det. Jag rensar ut Body Shop och Makeup Store för att jag känner att jag har gått vidare med mitt liv från de märkena. Det finns jättemycket kvar ifrån Makeup Store som jag älskar. Kan inte säga så detsamma om Body Shop ärligt talat. Så de rensar jag ut. Den här inte med så mycket glädje. Men it is what it is. De här contoursticken ifrån Isadora är magnifika. De är också, de heter Stick and Brush. Och jag har Cool, Beige och Beige Neutral. Och som ni ser är det en, jag hoppas att ni ser att det är en ganska tydlig skillnad. Och jag kan inte avgöra så här på rak arm vilken jag tycker om bäst. Så båda de får faktiskt stanna.
Contoursticket eller bronzersticket ifrån UVS Place känner jag att har gjort sitt i min kollektion. Låt mig lägga ut lite. Jag lägger väl ut de här. Så kan jag använda den här lådan som skräplåda. Beauty Acts Mixing Drops är ingenting som jag kommer använda. Den här från Revolution är faktiskt jättefin. Men jag kommer liksom inte använda den, tror jag. Jag har mycket svårt att tro att jag liksom kommer börja använda det igen. Så att nej, jag tror inte det. Det här har varit en av mina favoritbronzers. Det här också. Båda börjar bli till åldern. Det här är City Bronzer från Maybelline. Och det här är Luminous Matte ifrån Essence. Nej. Jo. Och de är jättefina. Men jag har en annan bronzer jag vill spara ifrån Essence som är nyare. Och den här från Maybelline har bara gjort sitt helt enkelt. Superfina bronzers, men de är gamla. Holiday Skin från Catrice tyckte jag om, men jag älskade den inte, så den får gå därför. Den här är jättefin från Makeup Mecca. Det här är Into the Tropics Baked Highlighter. Ja, som ni förstår så är ju då inte det här en bronzer, men den har liksom hamnat i den här lådan. Jättefin, men jag har redan sparat flera highlighters ifrån Makeup Mecca, så den får gå. Bronzer från Beauty Bay, superfina, men den här tonen är lite fel för mig. Det här är Fawn och jag kommer liksom inte sträcka mig efter den här eller liknande. Det är samma sak med Sau. Tonen är lite off och det är ingenting jag kommer sträcka mig efter, helt enkelt. Jag har den här, är jättefin, ifrån Essence. De här från Indie Beauty är också jättefina, men Indie Beauty, de är gamla. Jag har båda, det är Danisa och Milo. Och de är gamla. Det är ända sedan Indie Beauty lanserades. Och nu får de gå. Det jag ska säga för Indie Beauty är, precis som jag tyckte om highlightsen, att jag skulle kunna tänka mig att köpa om dem. Om tillfälle ges. Men just nu så är de här för gamla liksom. Jag vet inte. Den här är också en Catrice som jag inte gillar tonen på lika mycket som den andra. Som jag redan har rensat. Så den får gå. Det här är, nu ska vi se här, jag har medium och darker skin. Och som ni ser så förstår inte jag riktigt hur det här blev. Men den för darker skin är ju bara grå. Och den kommer jag att ta bort, det är Sun Club Matte Bronzing Powder. Och det här är medium, den kommer jag ha kvar som essence. Men frågan är mig också, nej, jag ska bara ha den här. För det här är den bästa tycker jag, ifrån det. Dock är medium tonen lite för varm för mig ibland. Men jag gillar ju ändå varm bronzer, så det känns okej för min del. Jag har också Isadoras bronzing powder som är jättefin. Den här önskar jag att jag använder mer, vilket jag också nu kommer att kunna göra när jag inte har lika mycket att gå efter. Den här är fenomenalt fin. Jag har ändå bara sparat 4 eller 5 då tekniskt sett. Samma märke som tidigare, Tre Inna, Trina, whatever. Jättefin, men färgen är tvär off för mig. Använder aldrig Dabam. Alltså det har inte hänt på flera år att jag har rört något av det. Jag har successivt rensat ut dem och rensat ut dem och rensat ut dem. Och nu känner jag bara, I don't need that anymore. Samma sak med Clean ID ifrån Catrice. Den här är jättefin. Ticket to Brazil ifrån Wet n Wild. Den här ska jag ha kvar. Jag ska bara, den får vara kvar om jag lyckas få upp den ur förpackningen. Det här är Ticket to Brazil. Jättefin, lystergivande bronzer. Otroligt varm, finns i flera färger. Men den här är magisk på min hud. Älskar, det enda som är negativt med den här är att jag kan inte ta den här och resa någonstans. För den här går alltid sönder. Jag tror att jag har köpt 3 eller 4 sådana här, för de spricker direkt. Så bara for home use. Krämbronsen ifrån Makeup Mecca är tvärfin. Den får stanna. Och sen har jag en jättegammal bronzer ifrån Morphe som också får gå. Fan, det var inget svårt. Här hade jag också en som låg i rouge-lådan förut, så därför ligger den bredvid. Det här är ifrån Huda Beautys undermärke, deras Glowish-serie. Och superfin bronzer. Det här är i färgen 02 medium och den är jättefin, så den ska vi absolut behålla. Den här då hörni, jag flyttar de här som vi ska behålla till sidan. Men alltså, det här är helt vansinnigt hur mycket grejer det är här. Jag vet inte vad jag ska göra. Physicians Formula Butter Bronzer, de har släppt en Monoi.
och den vanliga. Jag gillar dem jättemycket, men de är inte riktigt samma. Det här är min light butter bronzer och det här är Monoyen. Men båda är jättefina på huden, så jag tror faktiskt att jag ska behålla båda. Blir det tvärfullt i den här lådan så kanske jag tar tillbaka det, men I really like it. Jag har också UVS Place bronzer som jag tyckte jättemycket om när jag testade den, så den kommer jag att behålla. Där har jag också Dior's senaste bronzer, också jättefin. Har en video på den på kanalen. Highlighten av det som kom i samma serie är fenomenalt vacker. Så I'm 100% keeping it. Favorit bronzersticket ifrån Milk Makeup. Kajas BB-stick i 50V. Två tvärfavoriter tillsammans med Lancome's Ultra Wear. Det här är, den är inte jättemörk, men den är tillräckligt mörk för att bronsa mig. Ni kanske vill se Kajas också. Superfina alla tre. Skulle vilken dag i veckan som helst använda dessa tre, någon av dessa tre. De är så himla fina. Så 100% en keep. Jag förstod att det här överlaget skulle vara svårt, men det kommer, hörni. Jag har en bronzer från Make The Make som jag tycker är fin, men jag använder den helt enkelt inte. Så den kan gå. Kylie. Varför sparar jag ens någonting från Kylie's Cosmetics? Bye bye birdie, I do not need you. Contour stick färg i MAC Studio Fix Foundation. Jag använder inte den här tillräckligt och jag älskar dessa tre som jag pratade om tidigare. Det är mycket större chans att jag kommer att ta någon av dessa tre än det här sticket från MAC. Inte för att det är dåligt, det börjar också bli lite gammalt kan jag säga. Så jag väljer hellre de här. Och det gäller egentligen... vi kan ta ut lite krämprodukter här till. Det gäller egentligen alla de här krämgrejerna. Det som jag precis sa. Att ingen av de här är kanske dåliga. En av dem är dålig. Men de är inte heller bättre än de här tre. Oskias Nutri Bronze ser jättekonstig ut på mig. Alltså jätte, den är grön på mig. Jag förstår inte hur någon kan ha den här som en bronzer. Den här ser guldgrön ut på mig. Nej, gillar inte. Sticket ifrån Clarins är jättebra. Men, ja, det här var det nya sticket. Jag har, titta, den här är aldrig använd. Då ger jag bort den här. Jag har haft ett sånt här tidigare, men sen så kom det bort när vi gjorde en live. Och sen så fick jag en ny, och jag har tydligen inte använt det där. Och det finns en anledning. NARS släppte Laguna Bronzer i kräm i somras. Finns inte att köpa längre. Den är jättefin, men den är för mörk för mig. Och den är inte finare än mina andra favoriter. Och mina andra favoriter är ju då... Jag ska visa här. Den här har jag ju... Den här är snart slut. Tantor ifrån Huda Beauty. Och oj, vad äcklig den här var på insidan, hörni. My god, that is nasty. Där är Anastasias flytande... Eller krämbronser i... vad fan heter det? Det där är Anastasias krämbronser i Sunkist. Och sedan är det Tantor ifrån Huda Beauty i Fair. Och jag älskar dessa. Det är mina favoriter, kräm i burk liksom. Vad ska jag säga om resten då? Allt det andra som ligger på bordet som jag inte har gått igenom än är ganska mediokert. Samma sak här som jag har resonerat med de andra Westman Atelier-produkter. Jag tycker att de är trevliga och bra. Men jag hade liksom inte betalat prislappen en gång till. Kaja-bronsen hatade jag. Jag vill inte ha dem kvar. Jag tänker inte ha dem kvar. Inte ens för recensionsgrejer. Sensize Bronzing Gel är fenomenal. Speciellt om man behöver mörka till en foundation eller någonting. Den här ska jag ha med mig till Zanzibar, tänkte jag. Nej. Nej. Vad ska jag säga? Inte dåliga, men inte heller bra. Eller jo, jag gillade den här verkligen. Men den är limited edition, så om den fortfarande finns att köpa så kommer den snart inte att göra det. Och jag orkar inte. Glossier var okej. I don't give a crap. Jag har fortfarande alldeles för mycket här i som jag kommer ha svårt att släppa. Kommer 100% inte under några omständigheter. Nu ska vi se här. Släppa mina Charlotte Tilbury Airbrush Bronzing Powder. Det här är, nu ska vi se, 1 och 2. Och jag önskar att det var ett steg däremellan. För den här är lite för mörk och den här är lite för ljus. Och det gör mig ledsen. För det här är en av mina absoluta favoritbronzers genom tiden också. Svinfin formula. Men lite för ljus, lite för mörk. Kanske lagom till Zanzibar nu då. Men
för ljus annars. Älskar dock. I will not give them away. Det här är dock någonting som jag ska släppa nu. Och det är inget mindre än Marc Jacobs Beauty. Deras Fantastic Omega Bronze. Jag har haft den här skitlänge. Det här är min andra. Marc Jacobs Beauty finns inte längre. Och jag använder inte den här längre. Den har gått igenom med mig så mycket. Vi har gått igenom så mycket, jag och bronsen. Men it's time to go, baby. See you in another life, boo. Plus att du är så jävla stor. Och så resonerar jag också med de här jävlarna. Jag har två stycken Tom Ford-produkter. En trio. Och bronsen. Jag vill inte ens berätta för er vad jag har betalat för de här. But I have. Och jag kommer inte sakna dem. Inte alls faktiskt. Och jag hoppas ingen av mina vänner som vill ha den här ser den här. För att de här åker i papperskorgen. Alltså jag orkar inte. De är inte så gamla någon av dem egentligen. Jag köpte dem båda här på NK i Göteborg. Men you are gone, sir. Då kan jag torka av mig lite då. Av min flytande bronsen som ligger här på min... Bye. I'll throw you away now. Åh, dubbelbronsen ifrån Viva jag typ glömt bort. Samma sak med Jouer. Svinfina. Wow. Love. Absolut vill jag ha kvar båda. Viv är ju youtubern Genevieve. Hennes märke. Och Jouer är ju ett jättepoppis märke. Eller brukar vara ett väldigt poppis märke. Men jag älskar de här. They will stay. Nej, den här görs inte från Smashbox längre. Så den kan försvinna. Jag sparar ingenting från Makeup Store längre. Och jag använder inte... Det här är Seaside i för sig. Jag trodde det var Laguna. Nu är jag lite osäker på vad jag tycker om Seaside. Jag har en Laguna någonstans. Men jag vet inte vart. Men de får åka. Finns inte längre. Orkar inte ha kvar någonting från Makeup Store. Och använder aldrig. So bye bitches. Chanels nya. Jag har slängt den gamla för att de har ju släppt en ny. Jag gillade den här faktiskt mer än vad jag trodde. Det här är deras cream, blä blä blä, healthy glow bronzing cream. Supermysig. Jag har två stycken creams ifrån Fenty. Den kalla och en varm och en puder. Gillar båda, älskar ingen. Jo. Nej. Ja. Jag har inte så många kontorprodukter. Så att den här behåller jag för den sakens skull. Och jag tycker att den här är trevlig. Jag har använt den mycket. Och jag tycker att den här är okej. Så om den får plats. Annars är 50 the first to go. Ja. Den här var väl trevlig. Det här är Estée Lauder's Bronze Goddess. Betalade också. Två fingrar. Sex hundben. 12 årslöner. Och jag slänger den nu. Fuck it. Ja ni mina vänner. Nu blir det svårt här vet ni. Jag har Bronze och Glow ifrån Natasha Denona som jag faktiskt kommer göra mig av med. För att bronsen är jättefin men highlighten är för mörk. Och det liksom gör ju att jag inte använder den här. Nej nej, där i ska du. Kaja bronsen är jättefin. Jag har den i La Dude, doesn't matter. Jättefin, en av Kajas finaste produkter. So I will keep it. Ja ni. Mina vänner. Är någonting utav det här speciellt? Nej. Filmstar Bronze och Glow ifrån Natasha Denona. I will keep. Hoola Glow kommer jag göra mig av med. Gör mig av med för att jag gillar inte den. Jag gillar inte glow-varianten. Jag tycker inte att den är fin. Och Hoola Light är för ljus. Så jag gör mig faktiskt av med Hoola Light också. Jag skulle behöva en Hoola. Det har aldrig hänt innan för alla brukar ha Hoola i varje hörn. Men jag skulle behöva en ny Hoola. Och sen har jag kräm bronzer ifrån Tarte. Jag pratade om rouge när jag var på rouge om den här. Superfin, krämig, allting bra. I will keep. Och jag har då Breezy Cream.
bronzer. Och sen har jag min favorit contourprodukt genom tiderna. Det är därför jag inte har så mycket contourprodukter innan. Det här är min Kevin & Quan Sculpting. Oj, nu råkar jag sparka på objektivet, sorry. Kevin & Quan Sculpting Powder. Och jag har den i färgen Light. Det är all contour jag behöver. Och angående de här tre, alltså det här är Gimme Sun från MAC, jättefin. Det här är ett Bobbi Brown puder och ett Sensai. Bobbi Brown är Golden Light. Den skulle jag kunna behålla, för att jag tycker om den. Men jag tror inte jag kommer använda den. Den här är gammal och den här är för ljus. Så för ljus, inte speciell nog och för gammal. Oh! Jag har aldrig rensat så där mycket i en svep. Alltså ni skulle se hur det ser ut här hemma. Låt oss stoppa i allting här. Får det plats så får det stanna. Annars får vi rensa någon till. Det är precis, hörni. Men det är ändå lovande. Jag skulle kunna offra en av mina Physicians Formula. Jag skulle kunna offra en Fenty Beauty eller kanske till och med två. Men det finns liksom fortfarande utrymme i den här. Och jag kommer kunna sätta på ett lock här, tror jag. Ska vi testa locket? Det här är allting. Ska vi se här. Det här är allting som jag rensade ut. Nej gud, jag glömde Kevin & Quan Sculpting Powder. Den stoppar jag bara i här. Vi ska se här. Jajamän. Era jävlar, jag är grym! Alltså wow, och så ger jag bort Clarins sticket. För den var ju inte använd, just den där färgen. Men alltså wow. Det här är en jävla dröm, jag är en dröm. Förstår ni hur duktig jag är? Jag tror inte ni förstår hur mentalt svårt det är att lämna ifrån sig såna här saker som man annars har använt och älskat så mycket. Oh wow! Tack för att du kikade på dagens video. Jag hoppas att du gillat den här omgången med rensa smink med mig. Glöm som sagt inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!